Lätt. Två, sju, lätt boll. Serven över, 8-2. Serven över, 3-8. Serven över, 9-3. Tio, tre. Elva, tre, paus. Tjugo sekunder, bana Kinnarps. 20 sekunder. On court. Elva, tre, spela. Emma. Tolv, tre. Tretton, tre. Fjorton, tre. Serven över, 4-14.
5, 14. Serven över 15-5. Serven över 6-16. Serven över 17-6. Vunnen av Emily Lennartsson, Emma Wengberg, 21-16, 21-6. Tack. Kan gå om du vill. Ja.
Mina damer och herrar, på min högra sida Jenny Karlsson och Kristin Pettersson, Aura respektive Skogås. På min vänstra sida Hanna Ekhamre, Sandra Pettersson, Skogås. Sandra börjar serva. Kristin tar emot. Första set 0-0. Spela. Ett, noll. Seven over. Ett lika. Två, ett. Seven over. Två lika. Seven over. Tre, två. Seven over. Tre lika. Fyra, tre. Fem, tre. Seven över. Fyra, fem. Seven över. Sex, fyra. Seven över. Fem, sex. Seven over. Sju, fem. Seven over. Sex, sju. Ute. Seven over. Åtta, sex. Nio, sex. Tio, sex. Elva, sex. Paus. Elva, sex, spela. Seven över. Sju, elva. Åtta, elva. Nio, elva. Seven över. Tolv, nio. En ny här singelmatch kontra damer.
Serven över. Douglas Lidman Skogås spelar mot Theo Tal. Varna tidtryck. Domare Anneli Lagergren. Serven över. 13 Theo. Serven över. 11 13. Tolv, tretton. Fel. Tretton, lika. Fjorton, tretton. Serven över, 14, lika. Serven över, 15, 14. Sexton, fjorton. Sjutton, fjorton. Arton, fjorton. Nitton, fjorton. Serven över. Femton, nitton. Sexton, nitton. Sjutton, nitton. Serven över. Tjugo, sätt på. Lätt. Hon får inte serva innan jag börjar, innan jag har pratat klar i alla fall. Serven över. 18, 20. Nitton, tjugo. Sätt. Sättet vunnet av Jenny Karlsson, Kristin Pettersson, 21-19.
Ja. Så det är Jenny som serverar. Samma då. 0-0. Spela. Seven over. 1-0. Seven over. 1 lika. Seven over. 2-1. Seven over. 2 lika. Seven over. 3-4. Seven over. 5-3. Seven over. 4-5. Ute. Seven over. 6-4. Seven over. 5-6. Lätt. Jag såg inte heller, tyvärr. Sex lika. Seven over. 7-6. Seven over. 7 lika. Seven over. 8-7. Nio. 7.
Serven över, 8-9. Serven över, 10-8. Elva, åtta. Paus. Elva, åtta, spela. Tolv, åtta. Tretton, åtta. 14-8. Serven över, 9-16. Serven över, 17-9. Serven över, 10-17. Serven över, 18-13. Serven över,
Serven över. 14-18. Serven över. 19-14. Tjugo. Matchboll. 14. Set. Tack. Matchen vunnen av Jenny Karlsson, Kristin Pettersson, 21-19, 21-14. Tack servdomare, tack linjedomare.
mycket då? Vad det? Hur mycket då? Så. Ja, mina damer och herrar, dags för herrsingel mellan George Rimarkti, Skogås BK, och Simon Knutsson, EFK Umeå. Simon Knutsson börjar spela. This is a demonstration of Wirecast. Of Wirecast. Färdiga. Första set 0-0. Spela. Of Wirecast. Serven över. Ett lika. Of Wirecast. Två lika. Of Wirecast. Of Wirecast. Of Wirecast. Serven över. 4-6.
is a demonstration of Wirecast. Sju, fyra. This is a demonstration of Wirecast.